De som vet konsistensen på de här, de vet. Jag börjar med lite kaffe och i sedvanlig ordning får igång motivationen lite med YouTube. Sen tänkte jag dra och träna bröst idag, för det lovade jag i förra vloggen och det blev aldrig av. Därför ska jag göra det i denna vloggen, tänkte jag. Idag egentligen tränar vi lite bröst, axlar och triceps. Så för er som vill se det så kommer det inom kort här nu. Ska bara borsta tänderna egentligen. Ta på mig lite och sen sticker jag till gymmet. För er som inte vill se det så får ni spola förbi det såklart. Men ja, det kommer vara ett gött pass idag. Jag laddat med kolhydrater igår. Väldigt mycket kolhydrater. Så det lär vara bra tryck på gymmet idag. Jag kommer vara själv, så jag kommer filma övningarna. Och förklara lite snabbt egentligen hur jag tränar. Och varför jag kör som jag gör. Jag dricker upp min kaffe här. Så syns vi i nästa klipp helt enkelt. Tiden går fort. Jag har suttit här på YouTube typ. Jag ska gå ut i ljuset här. Typ en timme. Men nu tänkte jag dra till gymmet. Jag har Amitom här. Påklädd, full mundering klar. Regnet bara pyser. Pyser. Det spöar. Det regnar mycket. Skitsamma. Nu ska jag visa er mitt bröstpass som jag har lovat. Så utan att egentligen fördröja det här för mycket så tycker jag vi åker dit. Det kommer i typ nästa klipp. Eller när vi kommer till gymmet. Vi syns där. En vacker dag. What a beautiful day, höll på att säga. Jag har kollat på YouTube nu bara på engelska. Så blir man skadad. Jag börjar prata engelska med sig själv här. Dagens pass i alla fall. Jag tänkte egentligen bara förklara snabbt hur jag tränar. Inte hela passet. Kommer den. Det jag tänkte säga bara. Idag kommer jag köra. Jag kör lite, man kan säga push pull. Pull push legs split som det kallas, och då blir det 6 dagar i veckan. Och då tränar du musklerna 2 gånger i veckan, varje muskelgrupp om man säger. Så jag kör ben alltid 2 gånger i veckan. Det blir rygg, biceps 2 gånger i veckan, bröst, axlar, triceps 2 gånger i veckan. För att jag vill få in så lite mer volym i träningen. Och det jag gör då de första dagarna i veckan, vilket är tisdag, onsdag, torsdag, då kör jag tungt. Och då hinna återhämta mig tills lördag, söndag. Då kör jag helt enkelt att jag minskar lite på vikterna istället. Och så kör jag mer kontakt, som jag kallar det. Eller som det heter då. Så man kör mer kontakt, man kör kontrollerade, lugna rörelser. Och låter muskeln jobba hårdare under längre tid. Tut som det heter, eller time under tension. Så att du låter muskeln jobba, du går långsammare ner, långsammare upp, så där du tröttar ut den på ett annat sätt. När jag kör tungt, då försöker jag mer få upp, utan att fuska för mycket, men få upp lite mer vikt och lite färre repetitioner, lite färre gånger. I det här, då kör jag fler repetitioner med lättare vikt, så att jag verkligen får mjölksyra och tröttar ut muskeln helt. Så att den förhoppningsvis sen ska bygga upp sig starkare och större. Det är väl största målet. Och det här låter som ett försvarstal nu på att jag är en klen jävel. Nej, jag är inte så jävla stark alltså. Det kan jag inte heller påstå. Vi åker in när jag står här och såsar. Jag har babblat alldeles för mycket här. Det tar alldeles för mycket tid av er tid. Kommer i nästa video då ett bröstpass. Som utlovat. Syns sen. Det var ni lyssnar på musik som tittar. Men jag kan bara säga att de gamla klassikerna är brutalt grymma. Hallå mina vänner, vi kör ännu en commentary som det så fint heter till dagens pass. Bröst, axlar, triceps, där vi börjar med en hantelpress i sedvanlig ordning som ni ser här. Vi kör lite lättare repetitioner men kontrollerade, där vi går ner och kör en paus där 1-2 sekunder och sen upp igen.
Så det här är för brösten då, om man säger. En grundövning, antingen denna eller bänkpressen brukar jag helt enkelt köra, men tycker denna funkar bra. Och efter denna då så kör vi även i princip samma övning fast med lutad rygg uppåt då, så snedbänk då för övre delen av brösten, även lite framsida axlar får du på köpet. Samma sak där, ta ett djupt andetag, ner, paus och så explodera upp. Tryck ihop tuttarna också hela vägen. Jag supersätter även denna direkt utan att vila, ta upp ett par lättare hantlar och kör hantellyft åt sidan för axlarna där. Bygger på bredden där på axlarna, så en väldigt effektiv övning. Och kör dem utan att vila så får ni sådana fina lökar som jag har där under i armhålan. Övning nummer 3 blir då axlar och en hantelpress som vi kör. Samma sak där, ner i höjd med öronen ungefär. Du behöver inte gå djupare än så och du behöver inte gå högre än sträckt läge där. Samma sak, djupt andetag, ner, paus, explodera upp. Återigen, lättare vikter för mer kontroll och mer mjölksyra som jag nämnde innan passet där. Och här ökar jag lite för att bara pumpa ut. Som tar oss då till en bröstövning som är egentligen tar lite insida och övre kan man väl kalla det. Man kan egentligen inte träna insida så sett, men ja, den här supersätter jag direkt efter. Svinga hantlarna lite. Det är viktigt att du känner i brösten här, så den här får man känna sig lite fram. Den funkar tyvärr inte för alla, men testa den här i alla fall. Och sen då rundar vi av bröstträningen med flies. Du kan antingen köra hantlar eller så kan du köra denna. Jag föredrar denna för den är sittandes och det är ryggstöd så du gungar inte så mycket. Samma där, kontrollerat. Kläm i mitten, sträck. Kläm där och så sträcker du längst ner. Så du stretchar muskeln samtidigt. Sen avslutar vi alltid med lite triceps och där kan det vara olika. Idag blev det, ja, jag har glömt vad den här heter, men vi kan kalla den för någon triceps extension eller liknande. Ursäkta att jag hostar här. Och då kör jag både överhandsgrepp och underhandsgrepp, supinerat och pronerat grepp där. Så här ökar jag tempot lite för att pumpa ut. Ni ser där switchar jag grepp. Och där är det viktigt att trycka med handleden rätt ner genom handen så att du känner tricepsen. Ja, sen hade jag lite överskottsenergi här så jag körde några armhävningar. Och med några, då menar jag typ 5. Tätare med händerna där för att känna mer i tricepsen och försöka hålla armbågarna nära kroppen. Går du bredare med armarna och bredare med armbågarna, då är det mer bröst och axlar. Det var dagens pass. Tack för att ni tittade. Där har ni hur jag tränar bröst, triceps, axlar för det mesta. Jag kör så här 2 gånger i veckan. Någon övning diffade också tror jag. Det finns några övningar jag kör som jag föredrar att köra lätt på, några jag föredrar att köra tungt på menar jag. Men annars är det stora hela, det är så det ser ut. Jag tycker det funkar bra, jag känner det bra. Sen att jag inte har den bästa genetiken för att bygga bra bröstmuskler, det är en annan femma. Det är så det ser ut i alla fall när jag tränar bröst, triceps, axlar. Så jag hoppas att genomgången där var okej och att inte ljudet var för kasst på inspelningen. Nu däremot, jag lyckades sträcka ryggen också nu när jag gick ner för trappan här. Jag har ingen aning hur. Jag tänkte dra i mig lite mat nu och det tänkte jag göra lite Subway där. Jag vet inte om man kan kalla det cheat meal. Jag tycker väl inte det är den mest onyttigaste som finns. Tar ju ändå, brukar ta fullkornsbröd. Jag stela en del socker i det också, men så håller jag mig till typ de icke-feta påläggen, men vi kan väl säga att det är en cheat meal. Sen var jag cheatar från eller cheat. Och jag fuskar ifrån, det vet jag inte för jag följer ingen diet heller just nu. Jag tänkte köra i mig 2 sådana subs. 30 cm då, 2 stora. That's what she said! Inte halvor utan 2 hela subs. Se om jag orkar en liten kaka också där. Vad fan cyklar man här för? På riktigt alltså. Ska vi syns hemma, ska vi se om jag får i mig 2 subs. See you later, Anna! Just det, innan jag glömmer säga detta där, för jag fick ganska bra spons i alla fall i visningsminuter på när jag tränar rygg i alla fall. Så vill ni se mer av sånt här så får ni jättegärna antingen likea den eller bara droppa en kommentar och skriva något annat ni vill se av kanske någon annan muskelgrupp eller något mer eller mer utvecklande helt enkelt. Yeah, man, it's about to go down and now. Man blir väldigt exalterad när jag ser mat i alla fall. Till bara jag. Till bara du. Ja, du vill ju inte ha, sa du ju. Nej. Men vill du ha en halva då?
Varför har du köpt så mycket? För det, jag hade en kupong. Jaha. Jag hade en kupong och nu ska jag avnjuta det här, så ni får ursäkta mig. Herregud. Teriyaki med Southwest sås brukar jag ha, det är det den. Det här är med garlic, jävlar. Nej, ta en halv nu då. Ta en halv då. Jag väntar på dig. Rätt ut i bicken här så. Vad gör du till det här? Hallå? Steak and cheese. Hallå? De som vet konsistensen på de här, de vet. Ironin är att man käkar de här kakorna efter ett väldigt bra bröstpass och skulle lägga förebild här. Man får unna sig ibland. Jag tänker runda av vloggen här. Dagens titel var dagens ämne. Kamerakvinnan skrattar åt mig. Som vanligt, vill ni se lite vad jag gör i vardagen och så vidare, så har ni min Instagram här. Får ni trycka en like och så får ni gärna prenumerera också här nere. Filmar du ens mig eller taket? Jag filmar det, ja. Och dela gärna den här videon med någon om ni känner att de skulle ha någon nytta av den. Vi avslutar vloggen där. Jag ska göra färdigt min kaka här. Kuckeliku. Och så syns vi i nästa video. Vi säger så. Ha en fortsatt trevlig torsdagkväll. Ciao!